Jag heter Haldor Paulsson. Vad som händer i en myrstack vet vi såklart inte. Nu visar en ny myrstudie att myrpuppor ger ifrån sig ett slags vätska som är farlig om den inte dricks upp av larver och vuxna myror. Vätskan skapar svampinfektioner och då dör pupporna innan vuxen ålder. Hyggesfritt skogsbruk talas det om allt mera. Då sköts skogen så att det alltid finns träd på marken och inga större kalhyggen blir det. Även om det planteras trädplantor på ett kalhygge så tar det många år innan det vuxit upp och blivit en skog. Ett kalhygge, tycker jag, innebär också att djuren blivit av med sitt hem. Frågan är om det kommer tillbaka till en ny och konstgjord skog. Det fungerar med en gruva i Pajala, tycker tydligen mark- och miljödomstolen efter att ha granskat ärendet i över 3 år. Men några myndigheter och en sameby vill inte ha gruvan. Fast den årliga produktionen begränsas från 20 miljoner ton till 10 miljoner ton malm. I 35 år får det grävas malm. Därefter blir det väl nya gruvsamtal. Pensionärer går allt oftare till Systembolaget för att handla något att dricka. Nu varnar läkare för att alkoholkonsumtionen ökat med 30% bland personer över 65 år. Och den här törsten är inte bra för kroppen, tycker en läkare. Det som nog förvånar många är att unga dricker allt mindre alkohol. Och det handlar tydligen inte om att unga bytt ut alkohol mot droger. Ungdomar lever idag mer hälsosamt, helt enkelt. I stort sett så har alkoholkonsumtionen minskat med 15% sedan 2004. Den illegala jakten på Madagaskars unika ryggradsdjur är omfattande, uppges det. Runt 60% är hotad. Men även jordbruket och skogsskövling kan få stora problem i framtiden. Inte mindre än 90% av växtarterna i en unik natur hotas. Fattigdomen på Madagaskar är stor och för att kunna överleva hugger man ner träd och jagar djur.